Hej på er trav vänner, tips TV Bergsåker ångar på. Breddtrav på söndag 11.10 och vi kör hårt direkt och går ut med en spik på våran V4 i form av nummer 4 Global Resistance som har gjort två starter med bra resultat för Niklas Westerholm. Var med på Romme senast och Niklas känner igen. Han satt en bit ner, hade lite småkrångel genom sista kurvan. Kommer ut med ungefär 150-175 kvar med fritt att köra. Hästen går bra till slut. Det gick faktiskt en som heter Quarto Cheb som gick 12 och gick 12,5 sista fem på. Så att det var klart positivt och Marcus Liljus, håller jag högt som kusk han eh, faktiskt var hos Svante ett länge tag och var riktigt rejäl och bra eh, uppfattning i loppen. Ska man sätta några reserver här så gör jag väl så att jag sätter 11 Diamond in the Sky och 3 Greenbacks. Som att tävlat i mycket hårdare gäng än det här i sommar. Och hitta en rätt och sköter sig från start, då tror jag att han kan ju naturligtvis utmana bra på distans som han är. Vi går till andra avdelningen på V4 och jag tar med nummer ett. han har QL som Niklas Westerholm har. Lite hårt inne på pengarna tycker jag med 5 500 men han skickar säkert inte upp den i alla fall, annat än att den är väl förberedd. Nummer fyra, Jack Dalton, sen så har vi lite bilder på. För Mattias Andersson kom han in i ledningen på bollnäs i senaste starten. Jag tycker han gör ett hyggligt upplopp och det var faktiskt inte så dålig häst han fick stryk av heller. Han var ju strax före mål och nu har han ju ett läge igen där han kanske kan bomba sig till ledningen. och Även om det är några med betydligt mer pengar bak i där så tror jag ändå att han på något vis kommer att vara med i segerstiden. Det finns ju några som i det här loppet som är väldigt svårbedömda, jag återkommer till dem. Jag tar med också nummer 6, Castro Troy som ljusast under kallen kan en hel del, mycket galopper men har en hygglig fart. Jag har sett några varv på honom så han har varit nere i 15 fart utan att vara brukad för följt En som också var lite positiv, den är nummer sju, Navajo som Katarina Fischerström, vår härliga veterinär på kliniken på Bergsåker har ägt, men sålde för någon månad sedan till Lars Wikström. Och, Senast var det faktiskt ett stort fall framåt tycker jag. Han har far och galoppera och det gjorde så även nu senast. Men faktiskt det att han går riktigt bra till slut. Det var väl ingen eh, press utav Pär eller eller som körde. Så sköter den sig, vilket kanske är svårt att tro. Men jag tror ändå att han är med i segerstriden här om man sköter sig. Sen har jag en häst till med, med en bakspår då och eh, det är nummer 13, Bottnas Örle, som kommer med hyggliga meriter om man läser travfaktan. Eh, Björn Röcklunger skickar ju inte heller upp någon häst till ett breddtrav om inte man har förberett hyggligt. Vi går till den tredje avdelningen och eh, vi försöker klara oss på tre hästar. Jag tar med nummer 1, Jocko Nelli. Gjorde ett hyggligt lopp senast, har ju fått press ett par gånger när den har haft ledningen. Har lite bilder på Hövings Vipower som satt bra till i loppet senast för Frida Li jag tror att den har varit långt fram, hade ju en bit fram när vi kommer in, i 550 kvar där. Och precis när hon ska börja köra så kom det ju en galopp. Och, ja, lite svårbedömt om det fanns mycket kvar, men jag tycker ändå att den måste med på bången. 10, Gresil Boko. Ja, nu kör Robin Norman lopp igen. Kul att se honom i sölken. Var ju många år lärling hos Ulf Olsson och har mycket bra kunnande när det gäller travhästar. Den Gresil Boko ja, han har han och hans sambo haft i flera år nu och tävlar med. Hon, hon har ju faktiskt gått riktigt hyggligt i tuffa gäng. Skulle hon sköta sig, hon galopperade ju senast, men gjorde ett riktigt bra upplopp fram till galoppen i mål. Så att 1, 9, 10 försöker vi ramla vidare på. Sista avdelningen har vi fyllt på lite då på V4 och vi har tre Texan Rose som liten idé. Hon var ju med näst senast på, på Östersund och gick ett riktigt, riktigt bra lopp. De visar vi bilder på. Sen var hon med i Gävle senast där Benobi Set vann och det går de 14 sista fem. Och jag pratar med Anders Wöhlin som hade faktiskt en känsla av att hon hade tävlat med för korta brodd. Kent Åklund körde en annan häst åt Anders den där eftermiddagen, kvällen på Gävle och hade sagt att det fanns lite dåligt fäste på grund av att banan var både hård och lös naturligtvis som det blir på vintern. Men Texan Rose tyckte Anders hade bra chans att komma till ledningen här, ganska startsnabb. Hon hade varit jättefin i ett jobb onsdag och han hade väl naturligtvis förhoppningar att de skulle vara med i segerstriden. Fyra Crazy Bird rätt hygglig senast, de höll farten bra, fick ju gå 800-900 kvar där och kan väl vara gynnad av framspåret också. Fem Jupitersonna höll vi på att prata om när Ulf körde, godkänd och sen har det varit två galopper. Ta med också med sex, och nu blir det svårt, Huchi men som var okej okay i kvalet, hade väl inte tävlat på över ett år så att det var väl nog 16-16,5 sista 500 på godkänt sätt 7 Texas sent, Mattias Andersson är flitig på söndag här och har ju hästar som normalt sett hävdar sig bra i andra sammanhang. Och så tar jag med en liten om de där åtta, min 9 som eh, höll farten bra senast. Fick stryk av en bra häst som, som heter Grappen och eh, Susanne Åstring gled Men min och min och min gick från kön och höll farten bra. Det blir 90 rådare och vi går till v 5 man som vi inleder med en hel del sträckor i den första avdelningen. Det var så att eh, Nummer 11, Husnäs Elving vinner på Östersund som vi visar bilderna på och körs i ledningen av Amelie Nilsson som dömd dra på, får med sig vick i ryggen in på upploppet. Per Lindroth kör åt Anders Wallin, Lund och Emel, i hans karaktäristiska dräkt och Pär och även med var också Viktor och det känns väl som de är långt borta då men jag ska återkomma till Lundås Emel. Men Husnäs Elving ja, han ser ju oslagbar ut men lite svårare läge nu för senast så Bombom framåt, Amelie, gången före körde någon ett tufft lopp i Dödens. Så att 1000-åringen är given på kupongen så får han då med, en chans också, 13 vick Men jag börjar med lund och Semil då som Anders Wallin Berättat att han har varit struken, eller struken tävlingsuppehåll, fallit Oerhört tunt jobbat före Östersundslobbyn, jättefin efter och mycket piggare. Så plockar vi med naturligtvis också en liten käpphäst för oss, nummer 7, Smefaxen. som var med på bollen senast, vi har bilderna där och han har ju en bra bit fram för bland annat Skummis som vinner och ruskan för Ulf Eriksson, men Persson håller i bra och han Går faktiskt någon kanske 25 sista 400, men det där med galopperna verkar han ju eh, ska ut, eh, hålla på med hela livet den Men jag tycker ändå att det var lite positivt nu, fartmässigt sett. Inte sett den där fartena. även om han har gått bra efter galopperna så tycker jag att det var bra att han höll sig på mattan ända in i mål. Så 6, 7, 11, 13 och så plockar vi med också en liten stänkare, nummer 14 Polar-Linus, som Ulf Ohlsson körde senaste loppet upp i Boden. Gick då på redan en par hundra meter efter start framåt från 20 meters tillägg. Trivdes bra med Brod i och dammar fram och jag tror jag hade någon 24-25 första 500 på honom. Sen fortsatte han 26 26,5 första 1000 till 400 kvar. Sen orkade han inte stå emot och det var bra hästar som tog 20 då. Nu står han 20 själv med Mats Boxt som har vunnit med hästen. Han är en duktig, eh, Mats, och att köra häst så det är inga problem med det. Så att honom plockar vi också med. Monté-loppet då, ja vi blev tvungna efter. Vi hade gärna velat haft med nummer två Larry Boy som jag varnade inför i tävling tävlingar som vi inställde för för lite drygt en månad sedan eftersom då så var ju att Swartling väldigt nöjd med hästen just över Monté. Men för er som har fler och mer pengar än oss att spela för så ta med den om ni garderar bland annat. Men vi spikar nummer fem, Seniorita Edel, som har gjort fina lopp i monten och har ju två raka och sen ett tredje pris. Och nu senast var det ändå bättre tycker jag personligen Rickard Skoglund körde åt dem i Sölklopp uppe i Östersund och som hon går. hade 12,5 sista 400 och flyger fram här mot bra hästar. Det var ju Laddella dig som Daniel Wickberg hade lejt mycket Melander på och ploppar ner. Ja, det är riktigt positivt. Bara inte bli något strul från start nu då med springband och de här folderna så kan det väl vara omstarter. Men jag tror att urita Edel är en bra vinnare med Larivoy som första reserv. Vi vänder blad och kommer till ett lopp med kallblod i lägsta klassen. Jag tycker att två spänningar är intressanta att visa bilder på. Han var med i Östersund senast och var helt överlägsen i det motståndet. Nu berättar ju att han hade ju problem med gaffelbanden, när hästen, och svår att hålla fräsch. Nu beror det ju på honom med täta starterna. Men han har ju ett bra lopp på pengarna och kan han komma till ledningen igen så lär han väl prova att dra. Men eh, vi har väl gärna plockat med nummer fyra, Onkel Rune. Bra in i loppet även han, gjort fina insatser, kommer mer och mer och tävlar på på hemmaplan för en gångs skull då. Sen tar vi med nummer åtta, Nordkongen. Är det någon kusk som är i form så är det väl Kjell Svanstedt. Vann på Bollnäs i lördagskväll inom V65 han med en utav Kalingshästarna, jag kommer inte ihåg vem. Och så plockar vi med nummer nio, Våffelprinsen som går bra varje gång. Och eh, får vi väl kolla upp inför tävlingar på söndag han gick i Östersund då inom V4 han på torsdag tak Framme vid sista avdel näst sista avdelningen på V5 och här målar jag på lite grann. För och jag tyckte det såg svårt ut att börja med Annie och då Mattias Andersson har ju bra läge. Sen plockar vi med nummer sju, Bella Ontour som var med på Bergsåker i senaste starten. Bra motstånd då, kommer längst ut och går ju ett riktigt, riktigt bra upplopp. Det känns väl som det här kan väl vara ett lämpligare om man nu tittar på de prestationer hästen har gjort. Men Bella Ontour var faktiskt riktigt bra gången före också som tvåa. Så hon ska absolut med på kupongen eftersom hon visar bra form och Fredrik Jonsson som körde senast kör, det senaste, kör det ju igen. Åttabladen Blooden Valentine var ju med inom V7 i fjol och turnerar runt och jag tycker hon visar lite form i somras, här, eller i höstas var det väl, och ja, jag tycker absolut att hon är med. Micke Andersson också och ju varit proffstränare så han har väl full för att komma rätt till och köra på speed. Nummer 11 Dane Dream plockar jag också med. Jag pratade med Daniel Wickberg på torsdag förmiddag och han berättade att den här hästen hade väl rykte om som var väldigt speciell att gå på kort Han hade kört 25, 2,6 och det var 2,1 och det var väldigt enkelt hon löste det. Men nu har hon fått vila upp sig, behandlats och känns bra. Men han hade lite känsla av att det kunde bli torsk om inte hon fick ett riktigt, riktigt snällt lopp. Men se upp för den framöver och kanske ta med den också det gör ju vi på v 5 Eh, sen toppar vi med nummer 13, Baby's Baby. Satt Ulf Olsson kvar mig senaste starten på Bollnäs. Det blev strul. Glömde den starten. Kapabel, i alla fall i det här gänget, definitivt. En som visar knallform, det var nummer 15, Engens Indra som var med på eh, lunchdraget på Umeå på måndagen. Och jag tycker att eh, insatsen öppen lopper ner, och ja, det är ju ojämn häst det här, men titta på Christer Söderholm han får fart på henne in på upploppet. Hon körs invändigt hela vägen och ja, det är ändå på Positivt att det kan gå en sån där trudelutt nu. Vet man ju aldrig vad som händer med läget där bak och hamnar långt efter. Men när den bara i slagläge så ska man absolut ta med den. I den sista avdelningen dristar vi oss och att ta med tre hästar. Vi börjar med nummer två, Ina Hål. Hade varit inne, så Anders och, och gått 2326 i ett barnjobb i måndags. Jättefin på det. Och eh, har lite besvär med att om man flyttar henne lite grann, hon är väldigt speciell, då kan det bli en galopp. Men eh, Marie som kör har väldigt bra hand med henne. Och Sitter hon bra till, ja då trodde han på toppchans naturligtvis. Men störd var hon. plockar med nummer sex, Powerpox som också har varit borta för någon skavank och såg fin ut i ett jobb med, mot bland annat Kalle Rodny som var med i torsdags på Östersund. Och jag tycker att Powerpox visar upp det och det var Ola Frisell som körde den Såg jättefin ut. Vid rädd och söndagvätskor så tycker jag det är en bra chans. Men det här är väl en spiker i här loppet säger ni? Ja, 20 uppvisning senast, ja det var ju ledet suverän. Det var ju så att när Susanne Åsling vred på gasen bort på sista långsidan så såg det ut som en Svanstedtsare för en 12-15 år sedan. Och visst gick det fort och sen håller hon ju undan på upploppet. Kanske lite stum sista hundra, men det var ju väldigt bra uppvisning tycker jag personligen. Och Christer Jalsborn, som tippar i travronden, hade smält in den här som outsider och det blev jag fundersam på den tävlingsdagen. Men man satt ju inte dit den naturligtvis, utan stod ju där med tvättad hals och fyra rätt istället, för det blev ju så. Och ja, det är bara att konstatera att Golden Leagues uppvisning senast är ju hela första häst i alla fall. Om man tittar på om den kan hålla formen. Ja, det var både V4 och V5 som vi lägger ut som vanligt. Sen så kör vi ju nästa eh, vecka igen, men eh, vi får väl se vad det blir för anmälningar då. Känns väl som att eh, man går på tänderna lite grann med mycket trav nu, men vi hoppas att det blir bra anmält. Det är ju också svårt att få hästar att åka till oss nu de här veckorna när det är så mycket V75 och det. Ha det så bra så syns vi till veckan.